Vi på Gymnastik- och idrottshögskolan genomförde en stor undersökning bland drygt 1100 ungdomar i årskurs 7 under hösten 2019. Och i en del av våra studier så tittar vi specifikt på deras matvanor. Att studera matvanor bland ungdomar är en investering i framtiden för samhället. Livsmedelsverkets rekommendation är att barn och ungdomar över 10 år och även vuxna bör sträva efter minst 500 gram frukt och grönsaker dagligen. Samtidigt är det klokt att vara försiktig med vissa andra livsmedel såsom godis, läsk och kakor eftersom dessa ofta innehåller höga mängder fett och socker utan att bidra med viktiga näringsämnen. Så vi har dessa värdefulla riktlinjer från Livsmedelsverket. Men hur ser verkligheten ut bland våra barn och ungdomar? Allting som ni fyller i, det kommer ju vara helt konfidentiellt. Så att det är ingen annan... När ungdomarna i våran studie fick registrera sina matvanor genom att fylla i en matdagbok så avslöjade analysen en intressant insikt. De flesta låg faktiskt under rekommendationen på 500 gram frukt och grönsaker om dagen. I snitt åt ungdomarna ungefär 200 gram per dag. Dock såg vi att det var något större andel av pojkarna som faktiskt uppnådde rekommendationerna i jämförelse med flickorna. I vår undersökning bad vi också ungdomarna att rapportera hur ofta de konsumerade olika livsmedel. Vi såg att en större andel av flickorna, 13%, uppgav att de konsumerade sötsaker 5 dagar i veckan eller mer i jämförelse med 8% av pojkarna. Å andra sidan rapporterade flickorna att de mer sällan drack läsk än pojkarna. In one investigation of our data, our primary focus was to establish the associations between diet quality and health-related quality of life. Unfavorably, our findings indicated that, on the whole, the dietary patterns of adolescents lacked diversity and nutritional quality. What stood out in our research was the connection between improved mental health and the consumption of a more diverse range of foods, particularly an increased intake of fruits and vegetables. Livsmedelsverket rekommenderar även regelbundna matvanor, inklusive att äta frukost varje dag. Jag äter frukost varje dag. Ja, jag äter också frukost varje dag. Jag brukar också äta frukost varje dag. Jag brukar äta frukost de flesta dagarna. Försöker äta frukost varje dag. Ja, jag äter frukost varje dag. Generellt så kan man ju säga att många tonåringar kanske gillar att sova lite och maxa sömnen. Och det gör att då kan man ju hoppa över frukosten. Vilket vi ser då ger effekt på de första lektionerna på förmiddagen. När vi tittar på frukostvanor bland ungdomarna i vår studie såg vi att nästan 40%, alltså 2 av 5 ungdomar, hoppade över frukost minst en gång i veckan. Dessutom såg vi att de som hade oregelbundna frukostvanor också tenderade att äta mindre frukt och grönsaker och ha mer skärmtid. Den här studien gav oss en ögonblicksbild av matvanor bland ungdomar och möjliga samband mellan olika faktorer. Eftersom det var en tvärsnittsstudie kunde vi observera associationer men inte fastställa orsakssamband. För att undersöka om det finns ett orsakssamband mellan vilken frukost man äter och vilka kognitiva förmågor man har timmarna efteråt så designade vi en studie av experimentell karaktär. Det innebär att man i det här fallet låter deltagarna komma till vårt laboratorium vid upprepade tillfällen och förser dem då med olika frukostar för att sedan se om det påverkar kognitionen. Ena tillfället så åt man ingen frukost när man kom hit. Andra gången så åt man en ganska ordinär frukost som de fick här. Och vid tredje tillfället så åt man en frukost som vi hade förstärkt med särskilt mycket nitrat. Nitrat är ett ämne som naturligt finns i gröna grönsaker och rödbetor till exempel och som i studier har visat sig påverka kärlens förmåga att vidga sig och dra ihop sig så att det blir lättare att förse den arbetande delen av kroppen, till exempel hjärnan, med blod i samband med att man utför arbete. Efter att deltagarna hade ätit sin frukost eller inte ätit sin frukost så mätte vi kognitiva förmågor och blodflöde i hjärnan vid 2 tillfällen. Resultaten från studien visade ingen skillnad i resultaten på minnestestet när ungdomarna inte åt frukost eller åt vanlig frukost eller en nitratrik frukost. Däremot fanns det skillnader i hur syresättningen av pannloben hjälpte till att utföra minnestestet.
Det verkar som att en nitratrik frukost kan bidra till att förbättra hjärnans syresättning jämfört med en vanlig frukost eller ingen frukost, vilket kan leda till bättre kognitiva förmågor. Okej, så nu vet vi hur läget ser ut. Men hur kan vi hjälpa våra barn och ungdomar till bättre matvanor? En av våra partners i studien har några bra tips för detta. Ja, man kan tänka på till exempel presentationen när det kommer till frukt och grönt. Det är väldigt mycket roligare att äta grönsaksstavar som är uppskurna och kanske någon dipp till än att bara titta ner i grönsakslådan. Det är ofta man glömmer att smaksätta grönsaker, som till exempel om du kokar broccoli så är den mycket, mycket godare om du river över lite parmesan, svartpeppar, lite flingsalt och olivolja än bara precis som den är. Jag tror att det är väldigt bra att inkludera barn och ungdomar i vad man ska äta och inte bara vilket kött eller kyckling utan även så här, vad är det för tillbehör, vad är det för grönsaker vi ska ha till måltiden så att de får vara med och bestämma det. Skapa ett engagemang kring frukt och grönt. Avslutningsvis vill jag bara säga att just frukt och grönt är så mycket mer spännande och roligt än vad många gör det till. Alltså det finns massa säsonger, det finns massa konsistenser, färger, former. Det växer överallt. Alltså det finns fantastiskt mycket att ta del av istället för att det blir ett krav och ett måste. Det är väldigt, väldigt gott helt enkelt om du presenterar det på rätt sätt.